Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Någonting som jag vet att väldigt många människor håller på med, det är Project Pan. Jag började den förra året, avslutade den efter ungefär halvåret för att den gjorde mig så stressad. Men jag går ju verkligen på såhär mission att jag försöker att göra slut på sånt som jag vet börjar ta slut. Ni vet att mina empties brukar vara ganska fullproppad med grejer. Och jag är ganska duktig på att ta slut på mina grejer tycker jag. Men någonting som är svårare att ta slut på är rouge, highlighters, bronzers och sånt där. Som är så himla stora. Alltså det tar ett år av daily use liksom, alltså daglig användning liksom, för att jag slutar på någonting. Så idag tänkte jag i alla fall ge lite pepp till er som känner att Project Pan är kul, att lite pan porn är nice, liksom alla bra grejer. Och jag tänkte visa, jag tror att det är 8, kanske typ 8 produkter som jag faktiskt har hittat pan på och hur lång tid tog det. Så, vi kör helt enkelt igång. Och det här är alltså mina privata, inte mitt kits eller sådär. Det är ju lite annorlunda. Det här är det första, det här är en Mary Luminizer. Och det här är, som ni ser, oj, ett hål i. Och det är ett ganska stort hål. Och för att vara en highlighter är det här ganska sjukt. För er som inte är bekant med Mary Luminizer så ska jag göra en liten swatchly swatch. Jag lägger det här på min hand. Det är liksom the OG highlighter. Det är en champagne. Är man allra allra ljusast så kan man inte använda det. Men det är the OG highlighter. Så det var det här. Alla som älskar highlighter och hållit på med det länge vet att det här var det alla började med. Det här är en av universums bästa highlighters fortfarande. Det finns många som är lika bra, men den är fortfarande i toppen liksom på blinding. Den sitter fint, den sitter länge, den sitter väldigt smooth. Den här är så himla fin. Jag hade ett tag 3 sån här igång. Och det var, du vet, jag köpte en och sen slävade jag bort den i några veckor. Eller alltså, jag köpte en, hade den jättelänge, slävade bort den i några veckor. Och då kunde jag inte hålla mig, så då köpte jag en ny. Och du vet sådär. Men min allra allra liksom äldsta ser ut så här. Den som jag har omgång nummer 2, den har också en pärm, men den har jätteliten pärm. Men jag tänkte jag skulle visa den här. Så jag har, hade jag använt en och samma Mary Luminizer så hade jag tagit slut på Mary Luminizer i det här laget. Och för er som inte vet det förresten, det nämnde inte jag ens förresten, det här är från märket The Balm. Men hade jag bara använt en och samma highlighter hela tiden, alltså samma Mary Luminizer, så hade jag tagit slut på den här. Det här är en så fruktansvärt fin highlighter. Jag kommer alltid att ha den i min kollektion. Och jag tycker att det är en superfin, super beautiful. Nästa sak är någonting, gud vad kladdiga de här, eller vad skitiga de här är, som jag har använt så mycket. Den nästa grej är någonting som jag har använt, ja, flera år. Jag har gjort slut på flera såna här. Det här är i alla fall bronzing powder från The Body Shop. Och den ser ut så här. Den finns fortfarande kvar. Oh my god. Om Body Shop tar bort den här, då stämmer vi de jävlarna. Den här är i färg 01. Men jag föredrar faktiskt färg 02 just nu. Men den har jag också. Men den har jag ingen pan på. Jag var tvungen att hålla i den här för att den här limmet har bara lossnat. Så det är därför det är ett litet jack här med naglarna. För att ibland när jag håller i den, eller den håller på att ramla ut, och så hugger jag i någonting. Men så här ser den ut. Ganska stor pan som ni ser. Älskar denna här, eller bronzer. Så himla bra, en av de absolut bästa bronzerna ever för någon som är ljusare. Den är jättefin på en medium complexion också, eller sådär. Men på, alltså det finns så få bronzers, jag ska inte hålla upp den, jag stänger den. Ni hör ju. Men i alla fall, det här är en av de bästa, alltså bronzers när man är riktigt, riktigt ljus. För du kan bygga upp den ordentligt, du behöver inte vara rädd för att det blir en stor fläck eller orange. Det finns inga orange undertoner på den här överhuvudtaget. Den är bara fenomenalt, fenomenalt fin. Rekommenderar till alla, har ni inte testat den här så gör det. Den är inte heller jättedyr, 150 eller någonting sånt tror jag. Och givetvis, alla saker som jag hittar och länkar till länkar jag här nere. Och det är reklamlänkar, använd jättegärna dem. Det här är verkligen, wow, vilken bra bronzer. Jag har faktiskt några andra bronzers i den här lilla, lilla videon. Men det här är verkligen topp, topp, topp. Så himla bra. Om jag bara får rekommendera en enda bronzer i, alltså som inte är så här super high end, utan vi säger lite så här drugstore eller lite, lite billigare. Får jag bara rekommendera en enda någonsin igen till någon som är ganska blek, då är det den här. Ni kommer älska den. Och vill man som sagt ha något varmare underton så går 02 jättebra. Vi tar nästa bronzer också. Det här är Butter Bronzer ifrån Physicians Formula. Och pärren har växt ganska mycket. Alltså den hade en baby pan. Och sen när den väl liksom blev pan så har den, ja,
blivit mindre och mindre. Det här är light-versionen utav butterbronsen. Wow! Det här är en magisk, magisk bronzer. Hata förpackningen. Alltså den är så här, liksom, så här. Och så är den lite speglad så. Jag hade hellre tyckt att den skulle vara lite mindre. Hur mycket puder. Alltså själva förpackningen liksom, den är liksom lite jobbig och bulkig och förvara och sådär. Och sen tycker inte alla om doften. Personligen tycker jag den luktar väldigt väldigt gott, ganska mycket. Jag har haft min så pass länge att min luktar inte super mycket just nu. För att jag fick precis en ny pressutskick, en mörkare färg. Och när jag öppnade den så bara pum, då insåg jag hur lite doft det är kvar i den här. Så om man inte gillar doften, låt den bara stå och ära ut liksom, så kommer doften att försvinna. Lämna den liksom öppen i några dagar när du inte använder den, så kommer den sluta dofta så mycket. Det här är i alla fall en fruktansvärt bronzer. Precis som jag pratade om Body Shops där, så är det här samma grej. Inte ett dugg orange, bygger upp jättefint, bländar som en dröm både på blöt och matt yta. Alltså om man inte vill sätta sin foundation och så, som jag inte alltid gör, jag har inte gjort det idag bland annat. Älskar denna, fy fanken vad fin den är. Fy fanken vad fin. Sedan kör vi lite ögonskugga och jag har fruktansvärda mängder ögonskuggor. Det tror jag att ni vet om ni har följt mig ett tag. Men en av mina fortfarande absoluta favoritpaletter någonsin, kommer alltid vara, och som jag hittat här i tre skuggor, det är Modern Renaissance. Och det här är alltså från Anastasia Beverly Hills. Och den ser ut så här. Och som ni ser så är det då, nu ska vi se, Railgar, Love Letter och Burnt Orange. Om jag någonsin vill ha en skugga, en bra transition shade, alltså en ljus skugga för att blända in whatever i ditt crease, då är det Burnt Orange som är mitt jam. Jag har också den här i en singelskugga som jag brukar ta med mig om jag inte orkar ta med hela Modern Renaissance. Railgar och Love Letter är jätteunika tycker jag. Alla tycker inte det, men jag tycker det. Jag hittar ingen som både ger samma färg och samma lätthet på blend. Den här är helt magisk. Jag älskar hela den här paletten. Den enda i hela den här som jag typ inte använder är Venetian Red. Och det är bara för att jag tycker att de andra är finare. Jag använder annars alltid alla dessa skuggor. Tycker de här är så fina. Jag glömmer typ bort mina äldre Anastasia Beverly Hills paletter. För att jag, som till exempel idag så har jag ju nya Riviera på ögonen. Och jag älskar alla Anastasias paletter. Men det här är ändå the OG palette alltså. Så där har jag tre stycken små pans. Sedan är det någonting också från Anastasia. Det här är deras light to medium contour kit. Och jag har abused this. Jag har flera gånger faktiskt gjort slut helt på båda de highlighter skuggorna som är här. Som är, så att jag har liksom köpt refills och fyllt i. Ni ser också att mitt förpackning är liksom rätt, den är rätt äcklig. Och jag älskar bara den här så himla mycket. Jag har också det här, hela det här kitet och hela medium to dark kitet i mitt makeup artist kit. Jag tycker att det här är ett jättebra kontorkit. Sen tycker jag att om ni är sugna på att köpa ett kontorkit, då tycker jag att ni kan köpa refillfärgerna. För jag använder till exempel aldrig den här. Jag kommer inte ens ihåg vad den här heter nu, på mig själv alltså. Nu ska vi se här. Nej, jag får inte upp den, skitsamma. Den här som är varmast av de här tre. För att den är, den blir väldigt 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 rätt orange på mig. Däremot, om vi reser eller iväg, så använder jag den ganska ofta som ögonskugga. Både den här gula, ni ser att jag har använt ganska mycket ur den. Men det är, du använder dem liksom till ögonskuggor eller för att göra andra saker på ditt ansikte än just contour liksom. Jättebra palett, tycker mycket om. Den här och Kat Von D's Shade & Light palett använder jag varje dag i många många år. Jag använder inte längre Kat Von D. Jag vet att det är ett jävla tjat om det, men jag har haft väldigt mycket Kat Von D smink, så därför är det väldigt mycket referenser till dem. Men jag använder dem här jättemycket. Men jag måste säga att jag tycker alltså jag tycker bättre om Anastasias puderkit. Just saying. Jag har tre saker kvar. Två saker kan vi väl ta lite klump, för det är lite same same. Isadoras blotting, eller matte fixing blotting powder. Det här är ett puder och sedan är det återigen ett puder och det är Rimmel's Stay Matte. Och det här är translucent också då. Jag har använt de här på samma sätt. Ett, sätta min ögonskuggsbas. Det här har varit the big, det är det jag har gjort varje dag med den här. Jag har satt under ögonen, jag har satt min concealer med den här, båda de här pudrarna. Fantastiska puder. Isadora är ju just nu min absoluta favorit. Rimmel får inte lika mycket kärlek längre, men it's amazing. Plus att det här Rimmel kan du få tag i för typ 30 spänn, 40 spänn. Det här är ett sjukt bra puder. Och jag älskar att använda blotting powders när man ska sätta. För att vanliga puder,
jag vet inte riktigt vad skillnaden är, men blotting powder tycker jag har en tendens att inte bli lika tunga under ögonen och sådär som ett vanligt puder blir. Så jag gillar verkligen det här bland annat, och till exempel Fenty's blotting powder är också kanonbra. Så de här två har jag hittat pärn i, och ett puder är puder. De här två är magi. Sedan är det sista, och det är faktiskt ett rouge, och jag pratade om det här för inte så länge sedan. Och det här är NYC's Cheek Glow Powder Blush, och det här är deras 652 Westside Wine. Och den här finns tyvärr inte att få tag i Sverige, vad jag vet, jag tror inte NYC säljs här. Den här köpte Fredrik till mig i Spanien kanske, eller min festman är ju sjö man, så han är borta ganska mycket, men vi har hus i Spanien och jag tror att han har köpt den till mig där. Det här var det enda rouge jag använde i typ 2 år, för att jag brukade inte gilla rouge, och det här är ett sånt här vad jag kallar tråkigt rouge. Det är inte så mycket färg, men tillräckligt mycket att man inte ser död ut och sådär. Nu är jag lite mer, jag tycker rouge är ganska roligt, jag har börjat tycka det ändå. Och då använder inte jag det här lika mycket längre, men jag gillar den här typen av rouge när jag inte riktigt vet vad jag ska använda för rouge, eller om jag är rädd att det blir för mycket, eller jag inte riktigt vet vad jag ska matcha till mina ögon. Då tar jag en sån här blush som är riktigt tråkig. Melba är en sån från MAC. Jag har en Hourglass rouge som också är så här tråkigt liksom. Ett pixie rouge som jag också tycker jättemycket om, som jag pratar mycket om, som är de här tråkiga nyanserna. Och den har jag ju hittat pan på ganska duktigt, som ni ser. Men det här är de grejerna som jag tänkte prata om idag. Jag vet att det är jättemånga av er som tycker det är roligt med såna här panporns. Så vill ni se fler såna här, jag är rätt säker på att jag har fler pans i min kollektion, let a girl know. Glöm inte bara att ni jättegärna får önska lite video här nere om ni vill det. Ha en jättebra dag, och sen syns vi igen i min nästa video.